allihopa och välkomna till en ny video. Idag så bygger jag ännu ett hus som ni kanske redan kan se. Och jag fick faktiskt inspiration på det här huset från något slags hus eller castle eller vad man nu ska kalla det för som finns på riktigt. Och ja, det är därför jag döpte också. Jag döpte det som det hette också på riktigt, eller ja, vad jag hittade på Google i alla fall. Men jag är så himla taggad, för idag så kommer trailern komma ut till det här familjegamepacket som kommer att komma. Ja, vi vet inte när det kommer komma än, men trailern kommer i alla fall idag. Och jag vet inte riktigt vilken tid, men förmodligen ikväll någon gång. För de brukar ju låta sådana där trailers komma ut en bra tid i USA, så det blir väl på kvällen någon gång, men jag tycker det ska bli så himla kul. Ja, och då får vi helt enkelt se mer om vad som kommer komma. Jag tror att trailerserna brukar väl inte vara så där jättelånga, så man kommer väl kanske inte se jättemycket. Jag kommer inte ihåg riktigt, det känns som att det var länge sedan vi fick se någon trailer av något slag. Men det ska i alla fall bli så himla kul, och det betyder också att det inte kommer dröja länge innan de släpper själva gamepacket, för trailern brukar ju inte komma ut långt före de släpper själva liksom gamepacket eller så. Så ja, det ska bli så kul att se. Jag tänkte också berätta att jag är på väg att köpa en ny mikrofon, för som ni vet så är den här mikrofonen jättedålig. Ja, det blir ju massa såna här konstiga ljud i bakgrunden, det liksom susar typ, och det blir inte jättehögt ljud med mikrofonen heller och sådär, så jag ska helt enkelt köpa en ny. Och jag håller faktiskt på, jag har kollat lite vad andra YouTubers använder, eftersom att jag kan ingenting om mikrofoner. Jag vet, alltså om jag läser en beskrivning av en mikrofon så vet inte jag vad som är bra och vad som är dåligt och så vidare, så därför har jag kollat lite vad andra YouTubers som har bra ljud använder. Och så ska jag helt enkelt bestämma ifrån det vad jag själv vill köpa. Och just nu så har jag kollat lite på vad The Sim Supply använder för mikrofon. För alltså, ja, han har väldigt bra ljud helt enkelt, tycker jag. Jag har också kollat på vad Deligracy använder, för hon har också bra ljud. Det värsta är ju bara att typ Simply, den mikrofonen han har, den kostar typ 4000, vilket är svindyrt. Men ja, det kanske är värt att lägga ner ordentligt med pengar. För den mikrofon som jag har just nu, den tror jag köpte för typ 700, vilket jag tycker är ganska mycket pengar. Men den här mikrofonen är totalt värdelös, så jag känner att jag vill nog åtminstone lägga typ så här, i alla fall 2000 på en ny mikrofon, så att jag verkligen kan få en som är bra och inte någon som är dålig, för då kommer jag bara vilja köpa en ny igen och då blir det väl dyrare i slutlängden. Och jag kollade också då på den som Deligracy använder, och den kostar typ 2000. Jag tror också att den mikrofonen kan man ha med USB, så att man bara kopplar in den rakt in i datan, vilket är väldigt enkelt. Och den Sim Supply har, den måste man typ köpa någon så här ljudkort eller vad det heter, som man kopplar in mikrofonen i, och så kopplar man in det ljudkortet i datan sen. Och jag vet ju inte om det är liksom någon sorts skillnad vad det gör och sånt där, men det känns som att det kanske blir bättre om man har en mikrofon som det inte är USB på direkt, utan som man måste liksom sätta in någon sorts ljudkort på. Men sen som sagt, så den mikrofonen kostar typ 4000, så ja, jag vet inte helt enkelt. Och sen vet inte jag heller om man behöver något speciellt för att ljudet ska bli så bra som möjligt på mikrofonen. Man kanske måste kunna lite mer än vad jag kan och sådär. För jag, alltså, när jag köpte den här mikrofonen som jag har nu, då kollade jag inte upp mycket info alls, utan jag typ bara köpte någon mikrofon. Och ja, det blev ju inte bra alls. Så jag känner att jag måste verkligen ta reda på lite mera fakta och sånt där innan jag köper en mikrofon den här gången, så att jag verkligen kan få en bra.
Och det är också därför jag vill lägga mycket pengar på den här mikrofonen. För jag vill verkligen få en mikrofon som jag känner mig helt nöjd med. Och att jag inte bara vill köpa en ny på en gång. För då kommer det förmodligen bli mycket dyrare ifall jag köper någon lite halvdålig. Och så kommer jag bara vilja ha en bättre. Och ja, jag tror det helt enkelt är bäst att köpa en bra mikrofon på en gång. Men ja, om ni har några tips, om ni vet någon mikrofon som är bra eller någon YouTuber som ni tycker har jättebra ljud och ni vet vad den använder, så kan ni ju jättegärna få kommentera det nedan, för jag är på mikrofonjakt. Så får vi helt enkelt se vad det blir. För jag tänker också att jag ska bestämma mig och kanske beställa en mikrofon idag eller imorgon. För jag känner att det börjar bli akut att jag verkligen behöver bättre ljud på mina videos, för det är ändå en stor del. Man vill ju liksom ha bra kvalitet på allting i videon. Man vill ju ha bra bild. Och sen vill man ju ha bra ljud. Det är jätteviktigt båda två. Och jag har haft dåligt ljud så himla länge nu. Jag har haft min YouTube-kanal i snart ett år. Jag började i juli. Så ja, jag kände verkligen, jag önskar att jag hade skaffat en bra mikrofon innan jag började med min kanal. Och att jag hade haft bra ljud från början. Men ja, det är helt enkelt inte så. Men ja, nog om det, förlåt. Det är säkert jättetråkigt att lyssna på mitt snack om mikrofoner. Men jag har också funderat lite på senaste tiden om att starta en till YouTube-kanal. Och jag funderar då på att göra en så att jag kan spela andra spel, alltså en till gaming-kanal. Där jag spelar annat än Sims. För jag spelar flera spel än Sims, och jag tänker att det skulle vara kul att göra andra videos ibland också. Så ni får gärna kommentera vad ni tycker om det. Och ja, om jag kommer i alla fall skaffa en ny mikrofon innan jag skaffar en till YouTube-kanal. Men det som har gjort att jag funderat lite på det är ju att det tar ganska mycket tid, och jag vet inte hur många videos jag skulle kunna hinna lägga upp om jag gör en till YouTube-kanal, alltså på den kanalen. För ja, oavsett hur jag gör så kommer jag fortsätta lägga upp lika många videos som vanligt på den här kanalen. Så jag kommer liksom inte minska någonting här. Den här kanalen är ju liksom min första prioritet. Men jag tänker att det kanske skulle vara kul att ha en till kanal med andra spelvideos. Och ja, jag vill ju i alla fall kunna lägga upp i alla fall 3 videos i veckan. Så ja, kommentera gärna vad ni tycker om det, så ska jag fundera lite och bestämma hur jag vill göra. Men ja, tillbaka till det här familjegamepacket. Jag vet inte riktigt hur mycket det kommer innehålla och sånt, men jag antar att det kommer innehålla ganska mycket liksom nya funktioner och så, för det är ju ändå ett gamepack, precis som vampyrgamepacket var. Så jag tänker att jag kommer starta en ny serie med det här gamepacket då, helt enkelt. För ja, det känns som att det är passande. Som många av er kanske vet så har ju min Sims 3-familj försvunnit på något sätt. Jag skulle spela in ett avsnitt och sen åkte jag på semester med simmarna. Men när jag kom fram till semesterstaden så var de här Sims 3-familjen, den var bara helt borta. Och jag trodde först att det var bara någon lagg. Så jag stängde av spelet och sen stängde jag på det igen. Och så trodde jag att de skulle finnas där. Men det gjorde de inte. Och när jag gick tillbaka till staden där de bodde och allting, så fanns de inte där heller. Utan deras hus är bara helt tomt. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Alltså det finns ju kvar, själva sparfilen finns kvar i min dator. Så jag ska försöka googla massa och försöka hitta en lösning ifall jag kan mixtra på något sätt med sparfilerna så de kommer tillbaks. Men jag har bara inte haft så mycket tid att hålla på med det. Tid eller ork, för jag känner att det är ganska jobbigt att liksom försöka lösa saker när spelet trasslar så som det har gjort. Men ja, jag har inte liksom gett upp helt på det. Jag ska försöka mixtra med sparfilerna lite och se ifall jag kan liksom göra någonting där så att min familj kommer tillbaka. Men just nu, i detta läge, så var det ju länge sedan det kom en Sims 3-video, och om inte Sims 3-familjen kommer tillbaka, då har jag bara
två olika serier på min kanal, så jag känner att det är ganska passande att jag ändå startar en ny nu till det här gamepacket kommer ut. Och om jag skulle så helt vilt gissa så skulle det inte förvåna mig om det nya gamepacket kommer komma ut redan nästa vecka. Jag är inte helt säker, men jag för mig att det brukar ta ungefär en vecka innan gamepack kommer ut efter en trailer. Det kan också vara att det är typ 2 veckor, men det kommer inte dröja länge i alla fall. Så då kan ni se fram emot en ny spelserie som då kommer handla liksom om en familj. Jag har inte planerat så mycket, utan jag kommer planera mer sen när jag vet liksom vad som ingår i det här gamepacket och sånt. Om det är något speciellt jag vill göra med det. Men ja, då vet ni mina planer för det i alla fall. Faktiskt på att planera en ny Let's Play ändå. Men den kommer inte komma på ett tag, utan det kommer nog ta ganska lång tid innan den kommer. För jag tänker att jag ska försöka göra en lite mer komplicerad variant av gameplay. Och har ni till exempel sett på Hatsys kanal, hon är också en Sims-youtuber om ni inte vet, men hon pratar engelska. Men hennes Let's Play, då gör ju hon liksom som små videos, typ. Där händer lite grejer och så har hon haft berättarröster. Eller liksom att hon har skrivit vad simmarna säger och sen har hon lite så och sen spelar hon lite och så har hon liksom en sån liten video igen. Och jag funderar på att ge det ett försök att göra så. Jag typ, en av de första serierna på min kanal, familjen, jag kommer inte ihåg vad de hette, men det var i alla fall en familj. Och jag gjorde bara ett avsnitt av den serien. För då försökte jag ju mig på att göra en sån sorts serie där jag liksom filmade massa små klipp och blandade det med att spela som vanligt. Men jag släppte ju bara ett avsnitt, för då kände jag att jag verkligen att jag inte hade så mycket tid, för det tar ganska mycket tid att göra den sortens serie. Men jag känner att jag vill ge det ett nytt försök, men jag tänker då att jag kommer spela in flera avsnitt av den här sortens serie innan jag släpper ett avsnitt, så att det inte blir att jag bara gör ett avsnitt och bara det kommer ta 2 månader innan nästa avsnitt kommer, typ så. Utan att jag kan släppa dem ganska regelbundet i alla fall. Men ja, det kommer då ta lite tid, för jag håller just nu på att bygga upp en helt ny värld som kommer passa till den här serien. Bland annat så kommer jag nog ha med detta hus i den serien, för det passar väldigt bra till den. Och jag håller även på att skapa nya Sims-familjer. Än så länge så har jag bara skapat 2 familjer och gjort 2 hus, och då är det här och ett annat hus. Men jag kommer göra flera Sim-familjer och jag kommer göra lite flera hus. Det här är nog kanske det största, jag har inte bestämt om jag ska ha det här till själva den största liksom familjen som ska vara med i serien, eller om jag kommer göra ett nytt hus till dem. Jag får helt enkelt vänta och se, men om jag bestämmer mig för att göra ett nytt hus till dem, då kommer det bli ett till ganska stort hus, och de här husen som är så stora tar ju såklart väldigt lång tid att göra. Och samtidigt som jag håller på med det här lilla projektet så försöker jag att fortsätta att lägga upp 5 videos i veckan på min kanal, som är övriga videos. Så det är därför tar det lite tid för mig att liksom sätta upp den här nya staden och förbereda allting och sånt. Så jag vet helt enkelt inte när jag kommer kunna börja med den här nya serien. Men min tanke är ju då att den kommer bli en ganska kort serie på kanske, ja men så här, kanske 10 avsnitt eller någonting, så att det inte är så jättelångt. Men sen om ni gillar det så kommer jag göra flera säsonger av serien. Så ja, det är så min plan ligger just nu helt enkelt. Och ja, jag vill inte avslöja allt för mycket om den här serien än. Men ja, det här huset passar ganska bra in i den serien. Så ni kan ju liksom fundera på vad det betyder ifall ni är nyfikna. En liten ledtråd helt enkelt.
Jag kollade även när jag började bygga det här huset. För ni som har sett mina tidigare byggvideos så har jag berättat att jag brukar börja bygga ett hus och sen kan det ta liksom några veckor innan jag fortsätter på det och så vidare. Så det här huset började jag bygga på i oktober förra året. Vilket är ganska sjukt att jag har tagit så lång tid. Men jag blir så med när jag bygger såna här stora hus, för jag fastnar någonstans där jag liksom tycker det är svårt och jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Så då blir det att jag liksom, ja, inte att jag vill fundera över det och vänta innan jag fortsätter bygga. Och så kan det bli att jag börjar bygga på ett nytt hus. Och sen kanske jag kommer tillbaka till det här huset och bygger lite mer. Och så bygger jag ett annat hus och så kommer jag tillbaka. Och så håller det på sådär. Och först så var det att jag fastnade på trädgården på det här huset. Jag visste inte riktigt vad jag ville göra. Men jag är jättenöjd med hur den här trädgården blev i slutändan. Så det var väl kanske bra att jag väntade med att göra det. För annars kanske det blir att man lätt tänker, ja, men jag vill bara bli klar med det här huset så jag gör bara någonting. Och så kanske man inte liksom gör sitt bästa, eller vad man ska säga. Så jag är ändå glad att jag väntade, för jag blev väldigt nöjd med hur den här trädgården blev. Ni kommer se att jag kommer fylla upp en väldigt stor del med bara blommor. Och jag gillar liksom att göra så, för ja, jag vet inte riktigt, men det blir liksom lite mer utfyllt på tomten på något sätt. Och ja, jag vet inte, jag gillar helt enkelt bara hur det ser ut när man gör så. Jag har ju berättat också i tidigare videos att jag tar väldigt mycket inspiration från Hatsyn när jag bygger hus. Och om ni inte har sett hennes videos, jag nämnde henne tidigare i den här videon också. Hon är ju en engelsk youtuber och hon bygger helt fantastiska hus. Även om det är någon som kollar som kanske inte förstår engelska och så, för jag vet att jag har många yngre tittare. Så kan ni typ kolla på hennes byggvideos, ni kan ju ta bort hennes ljud och lyssna på musik eller någonting annat samtidigt. För hennes hus är så himla snygga. Och ja, jag får mycket inspiration därifrån. Hon gör också jättestora trädgårdar med mycket blommor och sånt där, vilket jag verkligen gillar. Så ja, ni kan se att jag sätter hit jättemånga träd och jättemånga buskar och allt möjligt. Jag klippte bort en del när jag gjorde den här trädgården. För ja, när jag sätter liksom flera samma buskar som ni ser på samma sätt, då känns det som att det blir ganska uttjatande för er att kolla på det. Och ja, då känns det helt enkelt bra om jag bara klipper bort lite istället för liksom att ni ska få se upprepande grejer hela tiden. Så ni kan se att det liksom ploppar till och så har det hänt lite grejer. Men ni ser ju ändå hur det ser ut och hur jag har gjort allting. Och ja, ni kan se att jag liksom sätter väldigt många likadana blommor här och jag tror att det kommer hoppa till snart. Ja, där hoppar det till på den sista lilla biten. Jag kanske borde ha klippt bort lite mer där. Men ja, ni får gärna säga vad ni tycker om det också. För jag vet att det finns vissa som kollar som vill se precis allt oavsett hur lång tid det tar. Men jag tänker om jag klipper bort lite när jag placerar typ samma saker så tror jag att det är okej för er i alla fall. Men ja, det är inte jättelång tid kvar på den här videon för jag gör ju bara själva utsidan på den här videon. Jag har gjort insidan redan, jag har byggt det klart och allting. Men den här videon blev så himla lång så jag kände att jag fick dela upp det i två delar. Jag har inte kollat sammanlagt vad videon blev, men ja, ni ser ju, den här videon är ju lite över 20 minuter och det är bara liksom utsidan. Så ja, jag tror att det är bäst att dela upp dem i två videos istället för att göra en typ så här 40 minuter videos eller vad det nu kan bli för någonting. Men ja, ni får gärna kommentera vad ni tycker om det också. Vill ni hellre att jag ska dela upp långa speedbuilds till två videor, där jag gör utsidan i en video och insidan i en video? Eller vill ni ha allting i samma video oavsett hur långt det blir? Själv så tycker jag att det är enklare att göra att jag delar upp det. För
För annars, om den här videon hade varit 40 minuter lång, då hade jag fått hitta på saker att prata om i 40 minuter, vilket är ganska svårt för det är väldigt lång tid. Det är lite lättare att prata om någonting i ungefär 20 minuter. Och att man sen kan komma tillbaka vid ett annat tillfälle och liksom göra andra halvan av videon senare om man har en massa nya saker att prata om. Men jag ska i alla fall försöka att prata liksom under hela mina videos och inte lägga in någon musik alls. Jag har en till speedbild som jag har färdig och allting. Men jag pratar lite i början och sen sätter jag typ in musik i resten av videon. Och jag känner mig inte riktigt nöjd när jag gör så. Så därför släpper jag den här videon först i alla fall. För jag har pratat under hela den här videon. Och jag ska försöka i fortsättningen att verkligen prata under alla mina byggvideos. Men som ni vet så tycker jag det är svårt att komma på vad jag ska säga. Och jag ber er om tips i typ alla mina videos. Alla mina speedbuilds, vad jag ska prata om och så. Men ja, jag hoppas att jag blir bättre nu ju mer jag övar. Men det var i alla fall allt för den här speedbilden. Nu kommer det bara lite screenshots så att ni kan se lite mer noga hur allting ser ut. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så ses vi snart igen. Hejdå!